Första uppgiften på den del där vi inte får använda miniräknare är en bråkuppgift. Vi har en sexhörning och ska räkna ut hur stor del som är skuggad. Och vi ska svara i bråkform. Det här ser lite konstigt ut med delarna kan jag tycka. Så att jag tänker spontant att ja, men här vill vi dela in mer bitar. De har delat rakt där. Rakt där. Ja, men vi fortsätter att göra så. Om vi delar av den där rakt. Delar av den där. Oj. Snett. Och så delar vi mitt på här också. Oj vad snett. Så. Då borde vi kunna se hur många. 1, 2, 3, 4, 5. Av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 av 12. Så det borde bli 5 tolftedelar.